ytan och de har en ytterforward som drar. Den har de gjort ett par gånger och den är även framgångsrik många gånger. Många lag använder den. Nieminen sätter igång spelet för Luleå. Andra sidan då, Nieminen och framför mål två Luleå-spelare. Petersson och Vainikka stod där framför Gonzalo. Där han HV inte med och plocka upp spelare. Ja, vilket läge. Ja, vilken räddning också. Gonzalo varit bra. Den spanska keepen är något trubbel här. Ja, vad kul. Det blev lite spänning ja, i matchen. Ja, verkligen. Vilket lyft i den tredje perioden. Ett, verkligen. Ett nerkört HV71. Ett resignerat HV71 har rest sig. Och Luleå skakar om Luleå. Detta ramstarka favorittyngda Luleå med ett par SM-guld de senaste säsongerna. Får bevisa sig här i slutet ifall det ska bli seger. Savolainen. HV lyfta pucken ur. Nieminen. Petersson störtar mot målet. Liksom med Vainikka. Mera Nieminen här. Petra Nieminen. Ja, den platsen ska man kanske inte lämna till Nieminen. För att är det någon som kan hitta rätt här? Lite stillastående HV i detta läget. Man väntar egentligen ut en passning. Men där måste man ligga klubba mot klubba så man gör det svårt. Likt Luleås försvarsspel. Kirikoski. Då är det skottet. Jenny Kirikoski. Anna Borgqvist med teckning för HV71. Får pucken tillbaka till det sina. Morin då. Morin fick inte ut den där pucken. Pucken förbi Morins klubba i nästa läge. Maja Kjellbini där. Morin igen. Jagas av Nordin. Finkiewicz ut. Jirkowski med en sån där snurr och så in i HV-zonen igen då. Morin mot Nordin. Anpassning är det från Kavas sida. Ja, vilket lag är starkast här? 3 minuter och 7 sekunder kvar just nu. Är det HV som har kommit tillbaka eller kan Luleå svara upp? Kjellvin. HV har ju bra självförtroende nu i tredje perioden i varje fall när man har faktiskt börjat spela på ett helt annat sätt. Och tvärtom för Luleå faktiskt. Man har hamnat lite på hälarna och inte lyckats få in en puck den här trots lite övertag i powerplay och så vidare. Så att, intressant. Hjälm eller matchment var det som jobbade för att få ett avslut. Och en utvisning till här. Vivi Vainikka.
De har ju varit väldigt konsekventa med detta, domarna.